när solen sakta går ner och vi börjar på vår långa färd. Vi söker ett ljus som vi än inte ser hos en ny och bättre värld. Det står sida vid sida att vi måste våga lita på varandra, finns inga andra, och även den längsta väg måste börja med ett första steg. Vi är på Gamla skogen hade varit vårt hem i alla tider tills människan en dag kom med sina maskiner och började skövla. När de fyllde igen dammen var det vårt sista vattenhål som försvann. Motvilligt började vi inse att vi inte skulle kunna bo kvar. Men jag vet en plats dit vi kan gå. Padda visste om något som hette Vitjordparken. Ett reservat där människan låter de vilda djuren vara i fred, sa han. Och dit skulle han leda oss. Räv valdes till vår ledare och vi svor alla en ed att hjälpa och beskydda varandra. Vi möts vid den stora boken vid midnatt. Midnatt vid stora boken. Skynda dig, grävling, annars blir det rysligt. Vi ger oss iväg från människorna väck. Vi ger oss iväg från människorna väck. Ända till... Veta jordparken. Det är en mardröm. Ja, käraste. Vad skulle de tycka om de blev jagade dag och natt? Då hördes skrappas någon dans och sång. Nej, käraste. Jag blir rena pricktavlan. Men jag är ju med och ser efter dig ju. Du, ta och skärp dig va. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29... Saknas det någon, grävling? Tyvärr, jag är. Mullvad saknas. Kyss mig långsamt, va? Låt honom stå sitt kast. En sån seg och såsig och smaklös typ. Han är en bra mycket bättre kamrat än du, Huggorm. Vi stannar här tills han kommer. Tyvärr, grävling. Vi förlorar tid. Det är avmarsch nu. Jag börjar gå då. Mullvad och jag hinner nog i fattig. Okej, allihopa. Vi ger oss av. Ska vi gå långt, tror du? Hurra! Padda, du går först. Och kom ihåg, nu beror det på dig. Lita på mig! Vatten! En del är tydligen allt för rädda för att alls börja färden. De där får det svårt i natt. Bara du kan se vatten när det är mörkt, Uggla. Sant. Och jag gör min plikt. Lita på mig. Lycka till, Uggla. Ja, lycka till. Det behöver vi nog alla. Kom ihåg nu allihop. Håll ihop. Jag är här. Vakna, käraste. Skjut inte! Det är dags, käraste.
Var är han? Var håller han hus? Han ska få för sen. Alltid så sen. Han kommer att komma för sen till sin egen begravning. Mulle, var... Är det du, Mulle? Gå din väg. Mulle, allihop väntar på dig. Sluta, Grävling. Jag följer inte med. De kan be och böna mycket de vill. Jag har bestämt mig och jag följer inte med. Men varför inte? För det skulle inte vara schysst mot de andra då. Dumheter, Mulle. Vi går ingenstans utan dig. Jag bara till besvär för att jag är så långsam och... Och vadå, Mulle? Seg. Seg? Så sig. Huggorm. Du vet väl hur huggorm är. Men vi svor en ed om ömsesidigt skydd. Och det gör, betyder att jag ska hjälpa dig, Mulle. Ända fram. Ända fram. Det blir inte detsamma utan dig, Mulle. Säkert. Jag lovar, Mulle. Vi två tillsammans. Jag skulle aldrig lämna dig här. Åh, Grävling. Håll i dig nu. Raska på nu, hörni. Vi kan inte vänta längre. Jo, min stormen. Men det hörs någonting. Vänta! Vänta på oss! Hurra! Hurra! Snälla Grävling! Det hade varit väldigt synd om vi hade hunnit gå. I synnerhet för oss, va, Mulle? Ja, vi får väl börja röra på oss. Inte för att jag är rädd, men kan du tänka sig en väldigt lång vandring, Padda? Och visst, hjärtat. Fruktansvärt långt. Är det bara snack? Han tror han skräms. Jag har ju gått här förut, så jag vet. Oroa dig inte, kanin. Jag ska ta er dit. Ska du? Tror du? Jag undrar varför du följde med. Mest för att du är så söt. Lugn i stormen. Ödlorna kan ju knappt gå. Så kan det visst också gå. Men vad är det? Åh, vårt barn är döende. Jag tål höret. Säg nu, kommer vi alla att dö, räv? Troligtvis. Ska vi slå var om det? Vi kanske ska gå tillbaks. Tycker du det? Ingen går tillbaks. Det finns inget att gå tillbaks till. Stå inte och prata om törst. Det finns vatten bara ett litet stycke bort. Var i sista stund, Uggla. Bra gjort. Vatten! Hurra! Lugn i stormen, Uggla har hittat vatten! Jag är torr som fläsk i mun. Det är inte alls långt. Tror ni orkar? Vi har ju inget val. Gå du, så kommer vi efter. Kors, så mycket vatten. Får vi gå dit? Jag är så liten. Åh, vatten. Nå, äntligen kan man då få dricka. Får vi gå och dricka, räv? Du vet, de små lider så svårt redan. Jo visst, men... Håll bara tyst. Vi räddade. Ulle, var tyst. Om människorna hör oss i det slutet.
Hur kan en padda, ett litet kryp, ensam föra sånt väsen? Du trollar chansen. Chansa är en klar risk. Det är till att ha problem, Huggorm. Jag ska hjälpa dig, jag lätt som en plätt. Vad får jag för det då? Hjälper du mig, Vessla, så hjälper jag dig. Okej, kör till. Den här chansen har jag väntat på i åratal. Din usling has. Jag är för kort för att nå ner till vattnet. Kom bara, ni når nog ner till vattnet om ni är oss som brygga. Håll i er bara. Vi vill inte ha några olyckor. Bara nu de andra kan hålla sig i skinnet. Var lugn du, de sköter sig. Ni borde ta en simtur. Det är härligt. Jo, men du vet, jag har nyligen varit förkyld. Jag är också rädd för vatten. Jag sa inte att jag var rädd ju. Jag sa jag var förkyld. Kom igen nu, det är skönt detta. Dyk i nu allihopa, det är gökul. Dyka? Ja, det är klart, så här bara. Nej! Oj! Åh, vad hemskt! Nej! Åh, nej! Nej! Håll tyst nu allihop! Kliv av den där nu! Orm, padda, ödlor, kom upp med er fort, fort! Grävling, få ut allihop genom staketet! Följ uggla! Sätt fart, sätt fart! Sätt fart! Sätt fart då! Ja då. Lugn nu va, Huggorm. Vi ska nog lyckas få ut dig med. Raska på nu. Följ de andra. Det är bra. Skynda på bara. Som sagt, revsvans. Spadet ger mig spatt. Håll klaffen. Skynda dig, fara! Är du med då? Ja, men stick! Stick, grävling, nu! Och vad ska jag göra med den? Äta den? Ta tag i din slappa slärre! Be om ursäkt! All right, bara du tar tag! Jag visste inte att det fanns ålar i vår pool.
Vilken hjälte, va? Oh, så rävens slughet var till gagn. Men som tänkaren sa, vi får se vad morgondagen får med sig. Tornfalk, kan du se någon trygg plats för att vila? Ja, det finns ett stort törnesnår inne på skjutfältet, alldeles framför er. Men för att komma dit så... Ja, jag ser. Grävling, det här blir nog problem. Åh, nej. Är det vår enda räddning? Verkar dessvärre så. Det är nog enda platsen vi kan vara trygga på här i närheten. Men vi har ju vandrat en hel natt. Vi är helt slut. Allting kommer till den som väntar. Så även döden på vägen. Uggla rätt. Bilarna kan komma när som helst. Och då dödar de allt i sin väg. Grävling, gå längst bak i kön och få fram alla hit. Alla fram hit! Tornfalk, du kollar läget. Ni får skynda er. Det kommer en redan. Så här är det. Jag vet att alla är trötta, men... Ni är väldigt trötta. Jag vet. Hjälp till istället. Det är verkligen mycket viktigt. Det är verkligen mycket viktigt. Grävling. Vad är det, Mulle? Se så, igelkottar. Det är inte så långt. Grävling, snälla, får jag gå ner? Vad ska det vara bra för? För att... Ut med språket, Mulle. Just så jag sorkar. Några meter till så är ni framme sen. Det är bara det. Det känns så kymigt att rida på dig så här. Alla andra är så trötta och jag gör inget alls. Du är till mer hjälp här än du skulle vara där nere, Mulle. Jag hinner med nu när ni har saktat ner. Jag löser gärna av dig, Mulle, när som helst. Vad ska du hålla dig fast med? Tänderna! Du ska snart få dig en riktig sväng om, Vessla. Sånt gafflande, det är jämnt. Allihop väntar på er. Vi ses senare. Tänk om jag ser det först, va? Uggla, tar du paret fasan? Flyg mig över till andra sidan. Vakna, vakna, gubben. Det är en liten bit kvar än. Så alla kan ta sikte på er sen. Ett högst olyckligt ordval, Rev. Hör på allihop. Ingen går förrän jag har sagt det. Grävling! Mm. Vem? Ja. Du går först och leder kaniner, harar, ekorrar och vässla. Allt klart, Tornfalk? De som är lite snabbare kan gå nu. Resten, vänta. Grupp 1, är ni klara? Lugn nu. Håll i, Mulle. Spring, grävling. Spring, spring. Spring, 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 spring. Så nästa grupp, ledd av huggorm. Det blir sorkar, möss, ödlor och padda. De får väl ömsa sitt eget skinn. Nej, inte jag, va? Det tror jag inte jag klarar. Ta det lugnt. Andas ut först. Du kan gå med mig. Långa benet före kanin. Jag är hack i hel. Sno på! Sno på! Är vi där snart? Räv, det är minst sagt vansinne. Besvära mig med en skock idioter. Nästa grupp, var beredd. Tornfalk! Ja, det är klart, men spring fort! Huggorm, nu! Sen får ni vänta, för det kommer en massa bilar. Sno på! Sno på! Sno på! Mitt kinn kommer aldrig mer att bli sig likt.
Kom igen, du klarar det. Det svider hemskt. Snabbare, Huggorm, snabbare. Strypt, grävling. Hon klarar det! Hon klarar det! Kan vi gå nu, räv? Nu, räv! Men skynda er! Spring allihop! Det fortaste ni kan! Det är bra! Det är bra! Jag kommer, grävling! Paddan kommer! Jag kommer! Jag vet precis hur det känns. Låt mig dö då! Så, Padda! Adjö, vänner! Va? Vad i all sin dag ligger han så för? Var beredd, Padda! Jag kommer! Vad sa du, sa det? Ta tag i min svans, snabbt! Var det det du sa? Där räddar ni allt mitt liv. Montro de andra nått sin destination oförkränkta? Menar du, kom alla de andra levande över så? Ja, Uggla. Och tack för din egen insats. Nå, det känns gott att bli uppskattad som omväxling. Jag får säga ett par ord. I synnerhet hur stolt jag är att vara i denna tappra grupp. Mycket har uppnåtts denna vår första dag. Och det är så gott, grävling. Ja visst, naturligtvis. Jo, sov gott ni också. Sov gott.